match listed. Jag står här idag med Martin Harre Hiltonen och vi kör isracing i Östersund på Lundgren Motorstadion. Är det en sport du rekommenderar till andra? Ja, alla som gillar motorsport överlag tycker jag kan jag säga. Alltså, det är en ren adrenalinsport. Alltså, titta är skitkul tycker jag. Köra är 100 gånger roligare. Jag gillar man fart, adrenalin, närkamp så är det, alltså, det är så jävla roligt. Då säger fan vinter man får kärva sig till grann. Ja, det är härligt att höra motorer även på vintern. Ja, exakt. Hur tycker du att arrangemanget har varit här på Lunge? Jag tycker det är superbra. Bra, snabb banpreparering och bra banor överlag tycker jag. Alltså, det är, jag har kört det 3 gånger nu och varenda gång tycker jag det har varit. Jag tyckte det funkar bra som helst. En poäng till Hans Weber, Strömsund och Biskop Bollnäs och Lund. Det är kul också att se att vi har deltagare från Tyskland här idag. Ja, precis. Vi har gjort om den här superligan. Då får man ju alla de bästa i Europa möta varandra. Ja. Det är ju österrikare, finnar, tyskar och svenskar då såklart. För att det är liksom alla Europas elit. Ja, så det blir jämna och bra hit. Jag tyckte det var skitkul att köra idag.